väg hem igen. Yep. Där. Innan vi får hem så var vi på stan. Oh. Vi köpte lite grejer. Så vi tänkte visa det. Första affären vi var på var Ica. Så, jaha, jag tror det var Ikea. Ikea, Ica. Ska jag börja? Ja. Jag köpte den här. Dela en kopp med killen. Och en kick choklad. För 16 kronor totalt. Jag köpte... Like a boss. Like a boss. Jag köpte också en kick choklad. Och jag hittade mitt namn. So excited. Finns det du? Hittar du Skellefteå? Andra affären var Kicks. Jag köpte den här. Strawberries and milkshake body lotion för... Ayla. Va? Den heter Ayla. Ja, exakt. För 70 kronor. Jag köpte också den Ayla. Strawberries and milkshake. 70. Och den här spray cleaner för 60. Tredje. Tredje. Var kubus. Ja. Jag bara vet inte vad. Köpte de här. Små tofflarna. Till min mamma. För 80 kronor. Ja, och jag köpte... Vänta. Jag köpte tre par trusor. De och de. Och det var så här 3 för 2. Så det blev 130 spänn. Och sen så var Jennifer på godisvård. Jag köpte godis. För 14 spänn. 14 spänn. Like det var fjärde affären. Och femte affären här. Femte affären var Coop och då köpte jag den. Bibi-bim. Den är jättebra. Det var allt vi köpte här. Ja. Nu ska vi hem. Oh. Going home. We're going home. It's been an awesome weekend. Yes. Och sen om 4 veckor kanske vi ska till Lycksele. Lycksele. Och då blir det mer Venus. Och mer uggling. Och mer uggling. Exakt. Ha en bra dag. Hejdå.